Tjenare, tjenare! Varmt välkomna tillbaka! Ja, nu har jag faktiskt fyndat på Tradera. Inte så ofta jag köper begagnade saker. Jag brukar sälja lite på Tradera, men någon enstaka gång så blir det att jag köper lite där och kommer nog bli några till grejer framöver. Ja, så unboxing på en begagnad grej. Det är inte ofta jag gör, men jag tänkte det kan vara kul att se hur... Ja, vad kan man förvänta sig? Det är klart, förvänta sig. Det är olika från gång till gång. Det beror ju alldeles på, har man tur eller har man otur? Jag hoppas att jag har tur. Ja. Produktbeskrivningen och allting sånt här, att det stämmer och så. Att ja, skicket är som det är beskrivet helt enkelt. Och är det bra paketerat och allting sånt här? Så... Vi tar och gör en liten unboxing på den här och så ska jag prata lite om det, varför jag köpte just det här. Det var ju något ofantligt med plast i alla fall. Jag får ju säga att paketeringen av det här, ja, jag kan ju inte klaga direkt. Det är inte så att det kan bli vattenskadat och en aktastejp på till och med. Så riktigt bra paketering får jag lov att säga. Kanske lite onödigt mycket plast nu när vi faktiskt ska betala plastskatt på plastpåsarna i butiken också. Det här var mycket plast. Ja, ingen risk att det blir någon vattenskador här inte. Det är klart, man vet ju aldrig vad paketerna blir utsatta för. Det här levererades av Schenker, så jag fick hämta det på Circle K. Och ja, jag har aldrig haft något problem när jag har beställt paket via dem. Jag har kommit i tid och ja, allting har funkat bra, så att säga. Inte fått något trasiga grejer eller någonting på grund av hanteringen. Så. Ja, men det var... Jag känner mig nästan som den här, eller dynamitarre, när han sitter där och sliter i den där plasten från den där sexpacket. Nej, dynamitarre. Jo, var det inte han? Jag för mig det. Ja, strunt samma. Men ja, lite kul. Alltså... Plast. Jag vill öppna nu då. Nu kanske jag ska lyckas öppna det här. Fast det nu... Men nu, vilken tjock tejp alltså. Rejält tjock tejp. Ja, det här blir spännande. Alltså, vältejpat under plasten till och med. Ja, ska vi se. Men det är till och med tejpat den här skivan under här. Tjoflöjt, det var någonting som ramlade ner. Då ska vi se. Här har vi en påse med skruvar till att börja med. Det var ju väldigt seriöst tycker jag. Och... Nämen! Här har vi en processorkylare. Det stod inte ens att den ingick i beskrivningen i annonsen. Så jag tänkte jag får köpa en ny. Men det ingick en. Och den ser väl, ja, alltså han måste ju ha gjort ren den här. Torkat av kylpastan och ja, riktigt, riktigt bra tycker jag. Sånt gillar jag. Bonus.
Jag hade räknat med att köpa en för typ 200 spänn. Ja. Och massa bubbelplast och grejer. Och här har vi bakplåten. Inlindad i massvis med bubbelplast. Jag får ju säga att det är väldigt bra paketerat. Nästan så är det svårt att packa upp det. Ja. Bakplåten ser ju helt... Ja, den ser ju nästan oanvänd ut. Ja. Nu ska vi se. Och sen ligger bubbelplast i botten här och runt alla kanter här. Och sen har vi själva moderkortet i en antistatpåse. Det är inte alla som levererar på det sättet. Och tejpat här också. Jag vill säga att det var riktigt, riktigt bra det här. Alltså det är otroligt. Det är liksom, det ser ju helt oanvänt ut. Det är ju inte tillstymmelse till dammkorn. Det är någon liten, liten repa på den här kylflänsen här. Eller vad? Ja, den här kylflänsen där. Så det här, det var, jag var riktigt, riktigt nöjd faktiskt. Ja. En socket 1155 moderkortet Asus. Och det är då levereras med processor en 2500K, en i5. Och ja, jag tycker det ser riktigt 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 bra ut det här. Så jag känner mig riktigt riktigt nöjd alltså. Det här är ju ingen nya grejer, så man kan ju inte riktigt förvänta sig att det ska vara så här jättebra, men det är tydligt. Och det var en väldans massa grafikutgångar på det här moderkortet, och DVI och VGA och DisplayPort och HDMI. Ja, jag läste inte så mycket om det här faktiskt, för jag hade lite bråttom att bjuda på auktionen så att säga. Var det 599 jag gav, har jag för mig. Och det känner jag mig ju riktigt, riktigt nöjd med. Så, ja. Superbra. Inte riktigt vad jag hade förväntat mig, utan överförväntan. Speciellt att den här ingick. Det var inget kort på den, det stod inte att den ingick. Han kanske hade fått bättre betalt om han hade skrivit att den här ingick. Visserligen är det inte så många som vill ha en originalkylare, men ja, den duger. I alla fall till det jag ska använda det till. Jag tänkte jag skulle bygga en dator och ja, kunna spela lite äldre spel på. Eller äldre och äldre. Ja, GTA 5 blir det väl främst. Jag skulle ha en extra dator för att kunna spela det på då. Ja, men det här var ju positivt. Jag känner mig supernöjd. Så, ja, jag tar nog och skriver ett meddelande och tackar så mycket och bifogar en länk till den här videon, så blir jag nog glad. Positivare omdömen, så kan man ju knappast få. Ja, men kul att ni tittar ännu en gång och... Varmt välkomna åter. Och ha nu en riktigt, riktigt bra dag. Eller en riktigt, riktigt bra kväll. Hej då!